Ja, det var ju bra. Vinkelvink. Vinkelvink till matte. Ja, då får du vinka ner videokameran istället här. Vinkelvink till matte. Just det. Men gud vad de ska knäppa på dig nu då. Ja. Ja, vilken filmstjärna du varit. Ja, just det. Ja, just det. Mm. Ja. Nej, han flyttar ju väskan. Åh, vad dumt. Filip. Hej du. En klipp baken då. Ja, in med den där. Ta in med den där. Hej du. Oj, oj. Ja, bra du. Hit ska du inte ha det. Nej, det ska du inte äta.